Det här är Mi Precision Screwdriver Kit. Ett skruvmejselkit som är lätt att använda och smidigt att ha med sig. Hallå allihopa, Rickard här från mistore.se. Innan vi börjar så får ni jättegärna börja följa oss på vår YouTube-kanal för att inte missa när vi släpper nya produkter, har livestreams eller delar med oss av exklusiva erbjudanden. Idag ska vi som sagt ta en titt på Mi Precision Screwdriver Kit. Det är ett 24-bitars set med tillhörande skruvmejsel. Bitsen är designade för att ha hög precision för alla användningsområden, oavsett om det är en skoter, klockor, kameror, datorer, smartphones eller något helt annat som att skruva upp en tavla på väggen. Förvaringsboxen är gjord i aluminium och är kompakt så att du enkelt kan ta med den vart du än vill. Den är även magnetisk för att enkelt se till att alla skruvhuvuden håller sig på plats. Ett kit som detta är alltid bra att ha antingen i hemmet eller på kontoret, för man vet aldrig när man kan komma och behöva det. Vill du veta någonting mer om vårt Mi Precision Screwdriver Kit eller någon annan produkt, så besök mistore.se.